jag som är Kristina Olsson. Välkomna hem till mig. Du, jag tänkte vi skulle börja från början. Ja. Kristina Olsson, ja. Författarinna till Askungar, din kriminalromansdebut som kom i höstas 2009. Stämmer. Och din andra bok Tusenskönare som kommer nu i höst. Just det. Augusti. Ja. Men vem är du egentligen? Ja, vem är jag? Jag har fyllt 30, så jag är 31. Jag bor här i Vasastan. Jag läste statsvetenskap vid flera universitet. Jag jobbade en sväng på Försvarshögskolan på UD och nu jobbar jag som analytiker på Säpo. Och just nu så är jag utlånad genom ett växeltjänstgöringsprogram till ambassaden i Bagdad. Så där sitter jag just nu, hemma bara på lite semester i veckan. Och så skriver jag väldigt mycket på fritiden. Det har blivit så stort så det nästan är ett jobb bredvid jobbet. Och sen när jag inte skriver så bakar jag. Kopplingen till den här KitchenAiden är kanske inte helt klockren för oss alla. Varför står vi vid den här apparaten? Vi står vid den här apparaten för att jag ville så fruktansvärt gärna ha den här. Jämte mitt författare Kristina så finns det en galen bakerska. Och jag tyckte jag var lite värd den här, men jag kunde inte motivera inköpet. Så då sa jag att om jag någonsin fick min bok utgiven så skulle jag köpa en KitchenAid. Jag skulle unna mig det. Och förra sommaren så var jag ju där. Då hade det dessutom blivit såld utomlands. Hur många länder, hur många språk finns du utgiven i nu eller snart? Inom en 15 månaders period så kommer det väl vara 13 språk. Inklusive engelska. Berätta lite om Tusenskönor som kommer i augusti. Tusenskönor är en vidare historia än Askungar, om man har läst Askungar. Det börjar med att man hittar ett ihjälskjutet prästpar uppe vid Odenplan i Stockholm. Det ser ut som om mannen har mördat hustrun och sen sig själv. Så lämnat ett avskedsbrev. Men det finns konstigheter i det här som får polisen att titta en gång till på fallet. Och parallellt så får man som läsare bestifta bekantskap med en ung kvinna som uppenbarligen sitter fast i Bangkok utan att förstå hur och varför. Och Ali, en man som har invandrat till Sverige från Irak, som så väldigt många andra under den situationen som finns där. Och han har, utan att förstå hur han heller, har han hamnat i väldigt stora problem. Så att det får man som läsare följa hans resa mot vad han tror är den nya världen i Sverige. Vad jag gör i det här fallet är att jag utnyttjar de kunskaperna som jag har och som jag förvärvat under många år. Bland annat med min bakgrund inom Amnesty för folk som är på flykt. Det är någonting som vi var för bara 100 år sedan. Vi glömmer det så lätt i Sverige att migration är ett nytt fenomen. Folk har flyttat i alla tider. Och det tycker jag är intressant att framhålla. Och den andra aspekten är banden inom en familj som blir väldigt tydliga i Tusenskönor. Hur långt kan du sträcka dem innan de brister? Du hade en dröm som liten om att du skulle bli CIA-agent och du skulle bli författarinna. Vad är det här för någon fantastisk samling? Det här är en skatt. Det här är mina så kallade händelseböcker som vi skrev när jag gick på lågstadiet och mellanstadiet. Om katten Nisse och Murre skrev jag en trilogi. Det var min första trilogi kan vi tillägga. Här på strånet. Då blev det otäckt på riktigt. Gud, jag kommer inte ihåg varför jag skrev en bok om posttråd. Det måste varit något som hänt. Det är helt underbart. Här är posttrånaren. Här är posttrånaren och någon som ser jätterädd ut. Ja. Och här är väl vapnen då, antar jag. En hästsko eller vad det är. Nej, det är ett skärp skulle det vara. Ett skärp, en kniv, en pistol. Allt man behöver. Det är någon som är död ser ut som en kniv. Ja, jag skriver. Mina morbida fantasier är inget fel på allt. Jag hade äldre syskon så jag fick väl kanske se några deckare för mycket när jag var liten kanske. Vad ska du baka nu då? Jag tänkte baka lite muffins. Funkar det för dig? Absolut. Jag gillar muffins.